Sådär. Man kan inte stå så länge, vet du. Ja, som Lennart sa och som jag själv sa tidigare, heter Jari Koponen. Jag jobbar som infrastrukturarkitekt i Sundsvalls kommun och har varit med i arbetet med införandet av Skolfederationen. Och jag tänker berätta helt enkelt lite historien, hur vi gick tillväga, lite utmaningar vi hade, hur vi löste dem och så vidare. Då jag kommer från IT-sidan så kommer det vara ganska mycket fokus på IT. Jag kommer inte gå in i några superdetaljer, så att det kommer inte bli allt för detaljerat, men det kommer ändå vara lite IT-fokus. Jag tänkte börja med att höra hur många här inne är idag som jobbar inom IT, som kommer så att säga lite mer från IT-sidan in i det här. Om ni sträcker upp en hand. Ja, kanske en tredjedel ungefär sådär. Så att, jag är kanske främst er som målgrupp, men jag tror det kommer att vara förståeligt för allihopa. Det här är agendan för min del. Jag tänker berätta lite, inleda egentligen, berätta hur brukar vi tänka kring IT-infrastrukturen i Sundsvalls kommun? Vad har vi för strategi när vi jobbar med vår infrastruktur? Sen kommer vi gå in på lite hur vi gick tillväga vid införandet av Skolfederation. Kommer bryta lite för frågor där om det är någonting. Är det någon som har frågor under tiden så är det bara också säga till. Sträcka upp en hand så bryter vi för frågor där mitt i också. Avslutningsvis så kommer jag egentligen gå igenom själva tekniska lösningen lite. Knyta ihop säcken. Hur gick vi från början till den funktion vi har på plats idag helt enkelt. Om vi börjar med Sundsvalls kommuns infrastrukturstrategi, IT-infrastrukturstrategi, kan vi sammanfatta med två ord. Jag tänker inte göra det krångligare än så. Flexibelt och modulärt är vad vi brukar tänka. Och vad menar vi med det? När vi pratar om flexibelt så pratar vi om att kommunen måste kunna växa och förändras löpande tillsammans i infrastrukturen, både tekniskt och verksamhetsmässigt. Infrastrukturen ska inte sätta några hinder för verksamheten att utvecklas i den takt som verksamheten behöver utvecklas i och vill utvecklas i. Och det ska vara modulärt. Och det jag pratar om då det är att egentligen alla delar i infrastrukturen ska egentligen vara utbytbar. Varje del ska utföra sin uppgift, sin roll. Och sen en annan viktig del i det hela att vi brukar alltid försöka att information ska vara frikopplat från system. Och just den biten kommer vi komma in på en del idag när vi pratar attribut och de delarna i Skolfederation. Som sagt, vi pratar det här modulära. Vi pratar ofta om en Lego-kloss-arkitektur. Jag brukar kalla det för. Och det är egentligen för att illustrera själva tänket när vi bygger upp saker. Att vi kan ta de här olika modulerna och pussla ihop en lösning som ska motsvara verksamhetens behov. Vi vill inte införa några stora grejer som tar en massa olika roller och funktioner, utan att varje del ska göra sin lilla grej och vara duktig och bra på det. Och för att illustrera det exemplet egentligen på ett lite mer begreppbart sätt, så tänkte jag egentligen ta ett exempel kring vårt trådlösa nätverk. Samtliga när ni kom in här så har varit erbjuda en liten engångskod på en lapp som Lennart pratade om här tidigare också. För att ansluta till Sundsvalls kommuns gästnät, Draknätet är vad vi kallar vårt gästnät för. Och gästnät känner ni alla till. Ni har säkert flera i er verksamhet, så har ni någon typ av gästnät som besökare får ansluta sig till. Sitter på tåget på SJ, man kan få en kod eller köpa en kod, traditionella gästnät. Och där skulle man kunna lösa på det här sättet. Vi skapar ett trådlöst gästnät som heter Draknätet, och sen använder vi Cisco-infrastruktur idag i Sundsvalls kommun för att hantera det här trådlösa nätet. Vi har idag cirka 1200 accesspunkter ute i våra verksamheter, och allt det hanteras och bygger på Cisco-infrastruktur. För Cisco är jätteduktiga på de delarna. Men om vi skulle köra Cisco-infrastrukturen så ja, då blir vi lite begränsade. Vi har inte så mycket alternativ i vårt gästnät. Det är engångskoden naturligtvis. Det tillhandahåller Cisco. Det finns direkt out of the box så att säga. Men när vi införde vårt gästnät så hade vi en liten vision och ett mål om att ha så lite administration som möjligt
kring just engångskoder. För det kräver ju att någon måste dela ut en engångskod. Man måste skriva på något papper för att veta att jag och så vidare. Och det här funkar inte jättebra om man är ute i en sporthall klockan 9 på kvällen och har någon innebandyträning och så vidare och vill använda trådlösa ES-nätet. Utan vi vill ha fler autentiseringsmetoder än engångskod för att få det här hållbart. Och då löste vi så här helt enkelt. Och här kommer den här Lego-kloss-arkitektur-delen in. Vi behåller fortfarande, vi har Draknätet som vårt gästnät. Vi har Cisco-infrastruktur som underhåller och tillhandahåller funktionen för alla de 1200 accesspunkterna. För det är Cisco jätteduktiga på. Men då stoppar vi in Mobility Guard, vår säkerhetslösning, för att ta hand om själva inloggningsbiten. För Mobility Guard är en inloggningslösning. De fokuserar bara på att göra bra inloggningslösningar. De fokuserar, Mobility Guard kan ingenting om det som Cisco gör kring de trådlösa accesspunkterna, för det är Cisco bäst. Men Mobility Guard gör bra inloggningslösningar. Så genom att bygga på det här sättet istället, ja, men då fick vi hjälpa sig tillgång till en massa andra inloggningsvarianter. Om ni kopplar upp er på Draknätet idag och försöker surfa så får ni en sån här välkommen, du måste logga in för att använda vårt gästnät. Då kan ni välja mellan massor med olika inloggningsmetoder. De flesta kanske någon har på fickan. Alla medarbetare i Sundsvalls kommun kan logga med medarbetarinloggningen kom åt. Alla elever kan logga in med elevkontot. Alla som har bibliotekskort kan logga in med bibliotekskortet. Och så vidare. Om du har e-legitimation så kan du logga in med det. Så att genom att tänka på det här sättet så gjorde vi helt enkelt väldigt mycket enklare för slutanvändaren. För det där fokus måste ligga. Hur blir det lätt för slutanvändare att använda det här gästnätet? Vi ska inte sätta begränsningar nere bara för att Cisco inte tänker och vill jobba med alla de här delarna. Utan det gör Mobility Guard bra, då ska den biten, den Lego-klossen hantera själva inloggningsförfarandet också. Så det här är bara för att illustrera egentligen hur vi brukar tänka kring IT-infrastrukturen i Sundsvalls kommun. Och det här kommer vi komma in på lite hur det här har applicerats i samband med skolfederation också, lite längre fram i presentationen. Men hur gick vi då tillväga vid själva införandet? Om vi hoppar till dagens ämne just kring skolfederation. Vi har egentligen jobbat igenom det här i fem steg har vi kommit fram till när vi tittar så här i retrospekt på vad vi har gjort. De här fem stegen handlar om att först och främst, vad vill verksamheten uppnå med skolfederation? Hur vill man jobba med skolfederation? Hur ska skolfederation stötta verksamhetens målbild? Därefter så tittar vi på vad har vi för förutsättningar för att ansluta till skolfederation, om vi bara pratar anslutningen i sig, att vi går med som medlem som Staffan pratade om. Sen tittar vi på de här attributen, attributregistret som Staffan också gick igenom en del. Att vilka krav har vi på attribut? Vilka informationsmängder behöver vi egentligen för att uppnå verksamhetens målbild? Vilka attribut måste vi jobba med och så vidare? Sen gick vi tillbaka och tittade på hur kan vi uppfylla verksamhetens krav på attribut? Har vi den här informationsmängderna som verksamheten önskar för att det ska kunna motsvara deras målbild, att vi ska kunna jobba enligt verksamhetens målbild. Och till sist utreda hur sätter vi det här på plats? Hur fyller vi alla attribut i skolfederation med korrekt information? Hur löser vi det rent tekniskt i slutändan? Om vi börjar naturligt på punkt 1, fastslå verksamhetens målbild. Och när vi pratar om verksamheten så kokar vi ner det egentligen tillsammans till de här delarna. Lösningen för skolfederation måste vara hållbar över tid. Vi måste kunna behålla funktion över tid trots att verksamheten förändras löpande. Man kanske omorganiserar en del och man kanske skena förändringar och så vidare. Ja, men skolfederation ska inte egentligen påverkas. Det ska kunna uppdateras automatiskt baserat på att verksamheten förändras. Det ska gå till dela digitala tjänster på just klass, kurs och skola på de nivåerna. För att tilldela per individ, det såg vi direkt som att det är inga större konstigheter. Men börjar vi gå in på de här att vi får upp det på en liten högre nivå, att vi kan säga att alla som går den här kursen ska ha den här engelska boken. Då börjar vi komma in på lite andra nivåer. Och här var verksamheten tydlig att det är så man vill jobba. Man vill kunna jobba på det sättet för att kanske i slutändan uppnå lite mot det här med Spotify för läromedel. Samtidigt så ska vi försöka minimera administration. Vi måste jobba ut efter att befintliga ordinarie rutiner och system
för administration ska räcka. Nu när vi inför skolfederation ska det inte innebära att nu ska vi in med någonting ännu mer, en till plats att hålla reda på och vilka kurser och klasser en elev går etc. Och när vi hade den målbilden att det är det vi ska jobba ut efter, så tittar vi på hur ska vi ansluta till skolfederation. Har vi något stöd idag i befintlig infrastruktur eller behöver vi upphandla införarna mer tekniska lösningar? Och då tittar vi först och främst på vad krävs först och främst för att ansluta till skolfederation. Och då gick vi egentligen till skolfederation.se, hemsidan. Här finns det bra information om den tekniska anslutningen. Och det vi kunde konstatera att för att ansluta så måste vi ha ett grundläggande stöd för någonting som kallas för SAML eller SAML version 2. Vi som kommun måste i den här SAML-federationen kunna fylla och inneha rollen som identitetstillhandahållare eller identity provider som det heter. Och sen har skolfederation också krav på ett antal så kallade profiler, tekniska profiler som man ska stötta när det kommer till attribut tillförsel och så vidare. Men allting fanns samlat på skolfederation.se. Det var ganska enkelt att gå igenom och sätta oss tillsammans med Sundsvalls kommuns fall Mobility Guard då, i och med att det är vår leverantör av inloggningslösning, att titta på, håller det här, har vi stöd för allt det här idag? Och det konstaterar vi att det hade vi. Mobility Guard har stöd för SAML. Vi använder den idag faktiskt det i flera andra federationer, inte bara för skolfederation. Sundsvalls kommun idag är det både identitetstillhandahållare och tjänstetillhandahållare inom andra federationer. För det här SAML version 2, det är ingenting som är unikt för skolfederationen, utan det bygger på en standard som flera andra identitetsfederationer och så vidare använder också. Så här var faktiskt Sundsvalls kommun, vi var redan med som både tjänstetillhandahållare och identitetstillhandahållare i andra federationen. Sen konstaterar vi också att ja, i Sundsvalls kommun så har vi ju en policy egentligen idag att alla elever och lärare, alla medarbetare också i Sundsvalls kommun ska kunna logga in från vilken internetansluten dator som helst via www.sundsvall.se och komma åt gemensamma e-tjänster. För elever handlar det om att komma åt skolan på webben, Dexter, Schools of It's Learning, de delarna. En medarbetare kommer på medarbetarnas intranät och kan därigenom nå alla de här Dexter, Schools of It's Learning, men även e-post, lönesystem, fakturahantering etc. Så vi hade egentligen alla elever och medarbetare kunde redan också logga in via den här inloggningslösningen. Där var ingen merarbete, utan det fanns på plats redan. Så med det så hade vi konstaterat att vi har egentligen inga tekniska. Vi behöver inte göra några tekniska aktiviteter så att vi måste upphandla någonting, utan vi har befintlig infrastruktur för att kunna ansluta. Och då började jag titta på krav på attribut. Och då börjar vi naturligtvis att titta vilka attribut finns i skolfederation. Och här har ju Staffan redan varit, så nu blir det lite upprepning av attribut. Men attributen är indelade i tre delar, bas, standard och utökade. Och all information om attributen fanns ju också på skolfederation.se. Och det vi egentligen kollade på, det var vilka attribut finns och hur är de fördelade. Och här noterar jag att Staffan hade en annan fördelning av sina attribut. Så jag har varit intresserad av att det skett en uppdatering på slutet. Men det kan vi titta på framgent. Men bas så har vi egentligen bara enkla attribut, organisation, vilken årskurs eleven går i. På standardattributen, då börjar vi gå in på lite mer komplexa. Till vänster där har vi som egentligen unik identifierare för eleven, användarnamn. Vi har förnamn, efternamn, fullständigt namn, vilken e-postadress man har. Sen kommer vi in på just sådana här attribut som klass, kurs, roll kopplat till kurs etc. Lite andra typer av lite mer kanske komplexa attribut. Och till slut så har vi även de utökade. Då går vi in på rena personuppgifter. Vart bor jag? Personnummer, postnummer, telefonnummer etc. De delarna. Är du förälder står det också vilka barn man har vårdnadshavare för och så vidare. Då går vi in på verkligen rena och skära personuppgifter. Och då tittar vi på ja, men vilka av attributen krävs då för att kunna
motsvarar den här målbilden från verksamheten. För det är den som måste styra här av hur vi ska fylla, vilka attribut vi måste använda, vilka vi måste jobba med. Och det vi kunde konstatera att utifrån det med kurs, skol och rollnivå som barnutbildning i Sundsvalls kommun sa att det är så man vill jobba med läromedel, så konstaterar vi att vi har x antal attribut som blir väldigt intressanta och krävs för att vi ska kunna jobba på det här sättet. Vi har det här med årskurs, skolenhet, SCB som vi hörde att det kommer att bli förändringar kring, kursgrupper, roll, vilken plus kurs, vilka kurser man går, och sen rollen i sig, är man elev, lärare etc. Det här blev en nyckelattribut förutom de självklara vi hade sen tidigare, kanske e-postadress etc. Utan här var de vi konstaterat, här måste vi jobba lite kring för att kunna uppfylla. Så då har vi konstaterat vilka krav, vilka attribut har vi krav på för att kunna stötta barnutbildningsmålbild kring skolfederation. Och då gick vi och tittade helt enkelt, ja, men kan vi överhuvudtaget uppfylla de här? Vi vet att attributen behövs, men har vi informationen för att fylla attributen? För det krävs ju också. Det är väldigt, en väldigt viktig del. Annars är det svårt att gå vidare och bara skicka tomma attribut. Så vi tittar egentligen, har vi nödvändig information för önskad attribut? Var finns den informationen som krävs för attributen? Har vi det och vart finns det? Vi konstaterade efter lite inventering och genomgång av våra IT-system i Sundsvalls kommun att vi hade egentligen den här informationen samlad på två platser. IST, Extens, skoladministrativa verksamhetssystemet. Där hade vi information kopplat just till utbildningen och den här årskurs, klasskurs, skola, roll, sådana där delar. Sen har vi i Sundsvalls kommun en metakatalog där vi sedan tidigare har samlat väldigt mycket information, väldigt mycket attribut kopplat till individer. Där hade vi det mesta andra, där hade vi vilken kommun var, vilken e-post och rena personuppgifter på varje elev och lärare. Så vi kunde konstatera att vi har ju informationen. Informationen finns. Det är egentligen inte utmaningen. Så då gick vi igenom egentligen i detalj bara att kolla, vad kan vi uppfylla? Vad har vi möjlighet att uppfylla för attribut i det här? Och kunde konstatera egentligen att på bas- och standardnivå så kan vi uppfylla alla attribut. Informationen finns i våra system. Där finns det inga hinder. Den finns på plats. Vi har gröna bockar på alla attribut på bas- och standard. Sen gick vi och tittade på utökade. Och kunde konstatera att samma del där. Vi har attribut för de alla utökade också. Så att informationen finns där och går att använda. Men då kom frågan, vill vi använda all information? Och där kom vi fram till att vi inte vill det. För här var en viktig dialog vi hade just kring det här med utökade attribut. Staffan pratade förut om den personliga integritet och så vidare. Vi kunde när vi diskuterade tillsammans med verksamheten och tjänsteleverantören att det finns inget behov av att skicka de här rena personuppgifterna. Det finns bättre sätt att identifiera en person unikt, en personnummer och adress etc. Det har ju inte tjänsteleverantören av ett digitalt läromedel behov att känna till. Utan vi konstaterar att vi ska bara använda bas och standard. Och helst skulle vi här också framgent vilja styra på ett bättre sätt i skolfederation. Det här är en dialog vi har haft lite med skolfederation, att vi skulle vilja kunna styra på ett bättre sätt också vilka attribut som skickas till varje tjänsteleverantör. För här såg vi då ett problem att vi måste egentligen skicka allt eller liksom allt samma till alla, så att säga, samma till alla tjänsteleverantörer. Och då vi konstaterade att vi ska inte jobba med utökade attribut, då drog vi helt enkelt ner. Vi skickar ingenting. Vi skickar inte ett enda utökat attribut. Vi tillför inte de bitarna till skolfederationen, utan vi tillför bara bas och standard. Och det ska räcka. Och nu tänkte jag gå vidare och prata på själva och kring själva införandet lite mer kring tekniken. Hur vi realiserar det här. För vi har ju konstaterat nu att vi har informationen till de attributen som verksamheten kräver för att kunna arbeta
på ett visst sätt. Vi kan koppla den kedjan, vi har informationen. Nästa handlar om hur genomför vi då? Hur får vi in där? Hur får vi igång det i praktiken? Men innan jag går vidare till det steget så tänkte jag bara kolla. Är det några frågor så här långt i det hela kopplat till just attribut, information, de delarna? Hej, jag undrar hur ni hanterar elever med skyddad identitet. Jag kommer gå in nu och prata lite om vår Sundsvalls kommuns metakatalog. Och i den så har vi byggt in stöd just för att hantera. Där finns det rutiner och regler för hur personer med skyddad identitet hanteras på samtliga olika nivåer. För det finns olika typer och olika nivåer på skyddad identitet också. Där hanterar metakatalogen de delarna helt automatiserat. Just att en person med skyddad identitet till exempel tillhandahåller inte informationen automatiskt på till olika ställen etc. och så vidare. Så att det hanteras i Sundsvalls kommuns metakatalog. Vilka leverantörer samarbetar ni med? Kring läromedel alltså. Läromedel. Idag har vi haft med Glerups och studentlitteratur har varit involverade i det här pilotinförandet nu då. Och Glerups kommer ju dema det här alldeles strax, och studentlitteratur ska vi prata lite mer på eftermiddagen om det också. Om en läromedelsproducent vill ha fler attribut än vad ni anser er lämna ifrån er så att säga, hur gör man då? Där har vi inte hamnat med en jättebra fråga, för där krävs det en dialog. Och här kopplar det till starkt det här som jag sa tidigare, som vi har haft en synpunkt kring skolfederation, att det finns teknik idag i det här kring federationer, där vart varje i den här skolfederationen, den centrala så att säga metadatat, nu går vi in på lite tekniska termer här, skulle man kunna säga att en tjänsteleverantör kan där ange att vi vill ha de här attributen. Och då kan vi styra också, bara skicka de attributen till den tjänsteleverantören. Så är det inte riktigt idag. Idag måste vi skicka allt till alla, måste skicka någon typ av gemensam nivå. Och där får vi sätta att vi vill inte skicka mer än så här. Och sen måste det bli en dialog tillsammans med läromedelsleverantören. Vart man lägger sig. Vem ska vika sig så att säga. Får jag lägga in en kommentar där bara? Ni har ju full möjlighet att välja per leverantör. Mm. Ni behöver precis. Inte vi har ju, det finns ju den varianten. Men lite rundgång. Det finns ju den varianten. Men vi vill också egentligen. Vi ser ju, som jag sa tidigare, kring minskad administration. Vi vill ju automatisera så mycket som möjligt. Och så därför vill vi inte hålla på att sätta upp någonting unikt för varje. Utan om det ska bli det här Spotify för läromedel. Min bild av det hela är att då ska barnutbildningen kunna gå och säga, nu behöver vi den här typen av bok, det här ämnet. Vi har hittat, den här ska vi använda på ett annat sätt. Och då ska man egentligen bara kunna gå till leverantören. Det här vill vi använda för den här kursen. Varsågod, kör. IT ska inte bara bli involverad. Exakt. Om vi ska börja sätta upp unikt för varje, då blir det ett IT-projekt varje gång, och det vill vi inte. Nej, det skalar ju inte, men ni har ju två leverantörer än så länge. Precis, nu är det möjligt. Men vi jobbar ju inom skolfederation med det som kallas för entitetskategorier. Mm. Att man ska ha olika kategorier av tjänster som då kan då ha en viss uppsättning attribut. Det kommer inte kanske bli så att varje tjänst kan välja exakt vad de vill ha, men man kan lägga sig i en av ett lite begränsat antal lådor. Liksom. Precis. Det är en utmaning som det är bra man tittar på och måste lösas för att få det till det här Spotify-varianten så att säga. Så att det ska ske per automatik. Vi ska inte bara på att administrera varje koppling och göra integrationer och så vidare. För då tycker jag i min värld, då faller lite skolfederationstänket. För det kan vi redan göra idag på det sättet. Några fler frågor eller ska vi gå vidare? Ja. Jag får fälla en kommentar. Jag tycker att de här frågorna är väldigt viktiga. Va? Det pallar ta upp några år. Det är ju en springande punkt för oss. Därför att tanken är ju alltså framåt. Va? Nästa sväng, nästa upphandling, Staffan, om 3 år. Då är vi avtalet går ut. Va? Ja, vi skulle ju gärna vilja ha alltså medlemskap i skolfederation som grundkrav. Och det här är ju också någonting som vi funderar på att handla läromedel framöver genom att använda dem.
så slipper vi en massa jobb och tjafs då, för det här är ju inte så enkelt då. Nu är det två leverantörer med här idag, men vi har ju många i Sverige. Och ska vi nå Spotify-stuket, då måste vi också hitta ett sätt att ekonomiskt hantera det här. Och det är ju varken förlagen eller vi i kommunen riktigt klara med hur vi ska gå till väga. Va? Mm. Och det där är också just det här som var inne på egentligen, automatisering, också en springande punkt hur vi vill, hur vi brukar tänka kring vår infrastruktur i Sundsvalls kommun också, just för att få det enkelt att hantera över tid, flexibelt så att man kan som sagt växa i det etc. Kommer komma tillbaka på det, till det lite i, när vi går in nu på egentligen den lösning som vi har infört. Men vi tar en liten tillbakaspolning lite snabbt. Vad vet vi hittills? Jo, vi har ju sagt att MobilityAR ska användas för inloggning. Befintliga konton, användarkonton för elev och lärare ska användas. Och alla kunde redan idag logga in dessutom från vilken internetansluten data som helst. Det visste vi om. MobilityAR hade stödet för skolfederation. Det ska vara den här identitetstillhandahållaren som skickar attributen, tillhandahåller attributen och informationen. Och vi har konstaterat att IST, Extens och metakatalogen, det är källorna där informationen finns idag. Och informationen finns, men det är samlat på två ställen. Och då kommer vi in lite på det här med två ställen. Ja, då måste vi titta på hur löser vi det. Vi skulle kunna lösa på det här sättet. MobilityAR har inga problem att använda flera källor för att fylla information i till exempel skolfederationen. Skulle vi kunna ta från båda de här källorna. Men då får vi också en unik lösning för just det här caset egentligen. Att ja, vi hämtar informationen från Extens och vi hämtar den informationen från metakatalogen. Och sen är MobilityAR någon typ av sammanhängande länk som samlar ihop det här. Men vad händer då om vi om ett år eller ett halvår eller två år kommer fram till någon typ av annan tjänst där vi har samma informationskrav egentligen. Vi skulle vilja styra någonting på klass eller kurs på någon annan e-tjänst eller skolportal eller vad som helst. Ja, då kan vi inte riktigt lösa det för vi har liksom knutit ihop det alldeles för tajt här. Så det konstaterar att så ska vi inte göra. Utan vi måste tänka mer långsiktigt, det här flexibla som vi är inne på i vår infrastruktur. Och det vi egentligen konstaterar då att det är den här lösningen vi måste till. Vi ska flytta egentligen informationen från IST Extens till vår metakatalog. För där har vi egentligen, metakatalogen är Sundsvalls kommuns centrala katalog för all typ av information kopplat till en person med kundrelation till Sundsvalls kommun. Och här finns det också en befintlig koppling idag. Vi skickar massvis med information idag från IST Extens till metakatalogen. Vi skickar bara inte den där informationen. För det är faktiskt idag IST Extens som styr när konton i AD ska skapas etc. Det bygger på att när skolan administrerar här så sker förändringar helt automatiskt längre fram eller längre ner i ledet då, så att säga. Så kopplingen fanns, vi behövde egentligen bara utöka informationen. Om vi då går in på titta på den här metakatalogen som jag pratade om. Jag nämnde att metakatalogen är en katalog med information om personer som har en kundrelation till Sundsvalls kommun. Och här är en liten härlig, lite rörig bild när man tittar på den i ett första anblick. Metakatalogen har vi här i mitten. Och till metakatalogen idag så har vi x antal system. Vi har lönesystem, telefoniväxeln, vi har Skatteverket, fastighetsregistret, vuxenutbildningens, förtroendemannaregister, ekonomisystem och IST Extens här. Alla de systemen föder idag metakatalogen löpande varje dag med information. Och allting kopplas här ihop till individer, till personer. Så att jag som anställd till exempel läggs upp här i Heroma. Jag får telefonnumret kopplas via växeln så det dyker upp här. Och jag kanske får några referensnummer från ekonomisystemet när jag är här. Sen när intranätet här uppe frågar vem är Jari Kopponen här. Och då frågar om metakatalogen får ett svar. Här är ditt referensnummer, här är din mailadress etc. Då får man all information från en källa. För till metakatalogen då så finns det egentligen API, integrationsgränssnitt
som andra system kan prata med. Just intranätet som exempel, skicka in användarnamn, få massvis med information tillbaka om organisation, anställningar, man chef, man inte chef, etc. Och då kan man ju visa upp det. Man kan bygga information, kan man basera information, rollbasera intranät baserat på anställning, organisationstillhörighet och roll, etc. Och vi kan även använda den här källan för att om något annat verksamhetssystem behöver den här informationen, då kan vi skicka ut det genom antingen det integrationsgränssnittet, eller om det är lite föråldrade IT-system så får man skicka det som en export. Men all information finns och baseras på den här metakatalogen här i mitten, så att vi får en plats att jobba med information kring. Och den används också, om man tittar här, den skapar konton i våra ADN och skapar e-postkonton etc. Så att när en löneadministratör lägger upp en ny anställd här, då kommer en veckan innan anställningen börjar skickas ut ett mejl till närmsta chef om att nu om en vecka börjar Bengt här. Bengt har fått den här inloggningen, den här mejladressen etc. kommer aktiveras det här datumet. Och samma när Bengt slutar, då får chefen en vecka eller två innan att men nu kommer Bengt sluta, nu upphör i anställningen, då kommer hans konto stängas av etc. etc. och så vidare. Allt stängs per automatik och öppnas per automatik så att man får ingen informationssäkerhetsbrist att man har konton. En person slutar för 3 år sedan men kontot funkar fortfarande. Så att metakatalogen används till att samla information och automatisera egentligen vår centrala infrastruktur. Om vi tittar lite, zooma in lite på metakatalogen, så består den egentligen idag av en databas, väldigt stor även illustrativt här. Den tillsammans med den här databasen som Sundsvalls kommun strategiskt har valt att utveckla helt själv och äga helt själv. All kod äger vi här så att vi inte är beroende till någon leverantör till exempel, för det är ingen produkt som ligger till grunden för den. Sen kompletterar vi metakatalogen som är liksom hela boxen här med en Microsoft DLM, en Microsoft-produkt som är jättebra på att skapa konton och så vidare i AD. Ja, men då ska vi använda den för den har ju sitt syfte, den här Lego-klossarkitekturen. Den utför sin grej, men den ska inte lagra all information för den är inte bäst på det. Det finns ett integrationsgränssnitt, massor med API:er som intranät etc. kan jobba mot. Den delen, lådan så att säga, utför i sin grej, den är duktig på integrationer etc. Självklart ska den sköta de bitarna. Det finns också en till Microsoft-del där för exporter och importer. Och sen så finns det också lite olika, förutom de här API:erna så finns det, kan man prata också så här traditionell standard LDAP till exempel för att hämta ut information från den här metakatalogen. Och tittar vi då helt enkelt på den lösning vi ska införa för skolfederation, så konstaterar vi att vi ska ju flytta informationen från IST Extends. Vi ska egentligen utöka informationen bara från IST Extends till metakatalogen. Så flyttar vi all information från IST Extends ner till metakatalogen, så kan Mobility Guard prata enkel LDAP och ta del av den informationen vid varje inloggning. Och återigen här, Mobility Guard behöver inte lagra någonting. Den frågar ju bara varje gång man loggar in. Att vem är jag, eller vem är den här personen, vilka attribut har den, och så får den i realtid information där. Och då har det skett en uppdatering här, att man har börjat en ny kurs eller liknande, så laddas det automatiskt in här och sen får Mobility Guard ta del av den informationen vid inloggning helt enkelt. Så man får en automatisering, en automatiserad process kring det där. Och tittar vi då på lite större skala, en översiktsbild av den lösning vi har då implementerat i det här, så ser det ut så här. Skolan, barnutbildning, verksamheten, de fortsätter jobba med ISTs extens här. Det är där man får jobba precis som tidigare. Bara att vi flyttar informationen till metakatalogen. Metakatalogen som i sin tur har mer information kring anställning och från Skatteverket etc. kopplat till personerna som dyker upp här via Extens. Mobility Guard, den hämtar alla attribut från metakatalogen. Det är attributsregistret i Sundsvalls kommun så att säga. Men Mobility Guard gör ju också att verifiera användarna. Och där har vi Active Directory som väldigt många andra har. Men vi har ingen information i Active Directory. Vi vill inte lagra den informationen där. För vi får inte alls samma möjlighet med vidareutnyttjande av information som om vi får när vi lagrar en metakatalog med många olika typer av integrationsgränssnitt etc. Och sätt att använda det i andra olika typer av IT-system.
Och sen så har vi naturligtvis då kopplingen till det Mobility Guard som hanterar kopplingen till skolfederation och hela inloggningsproceduren. Och tittar vi då på hur det här Lego-kloss-tänket egentligen går ihop där, Sundsvalls kommuns tänk och strategi kring infrastruktur, så ser det ut ungefär så här. Då har vi Extens. Extens hanterar skolans administration på ett jättebra sätt. Det ska man fortsätta göra. Det är där man jobbar. Där man jobbar dagligen. Där ska man fortsätta jobba. Metakatalogen är jätteduktig på att samla information, bearbeta information, sammanställa information. Det är ju självklart, den ska fortsätta hantera de bitarna. Så vi kan vidareutnyttja det på fler ställen om det skulle behövas i framtida tjänster. Tjänster som inte ens vet vilka de är än och så vidare. Men vi måste ju ha möjligheterna att göra saker med informationen. Mobility går jätteduktig på att hantera inloggningar. Många olika inloggningsmetoder som vi såg i Draknätet exempel. Det är exempel så att det finns massor av olika inloggningsmetoder. Metoder som Gunnar garanterat kommer prata lite om här i nästa presentation, vad Mobility gör och klarar av och så vidare. Men de är jätteduktiga på de bitarna. Autentiseringen dock, det ska vi inte, alltså i själva användarkontorna ska vi inte ha där. Utan det har vi naturligtvis i Active Directory. Det är klart man loggar in oavsett om man sitter hemifrån, loggar in via Sundsvall SE eller loggar in på sin dator man har på skolan eller i datasalen eller vart den är, så använder man användarkontot i Active Directory. Så alla delar utför sin del, det de är bra på helt enkelt. Och då får vi också en skalbar lösning som innebär att kommer Gunnar bli arg på mig här, men om vi i Sundsvalls kommun någon gång har ett strategiskt beslut att eller vi byter ut den här lösningen, ja men då ser vi till att vi stoppar in en annan lösning med liknande funktionalitet. Men det förhindrar oss inte, det kommer inte bli något jättestort jobb, för vi behöver inte hålla på att ha beroende information och såna här saker, utan det finns ju i metakatalogen. Det handlar bara om att stoppa in och ha stödet och kunna prata med metakatalogen och prata med Active Directory och så vidare. Så det ger oss just det här Lego-kloss-tänket att vi kan bygga och byta ut delar och så vidare i vår fina borg som vi har byggt. Och då, som en liten sammanfattning egentligen utav våra erfarenheter. Att utmaningen ligger inte i anslutningen till skolfederation. Det man pratar om framförallt från första början, kan vi ansluta till skolfederation? Vi kollar tidigt, har vi en teknisk stöd för det? Och så vidare. Ja, alla säkerhetslösningar, inloggningsplattformar idag på marknaden egentligen har eller bör ha stöd för skolfederation, ansluta till federationer. Det är inte där utmaningen ligger. Utan utmaningen enligt oss, det är just den här uppfyllnaden av attribut. Och det handlar ju också där inte om att tekniskt sett kunna skicka information, utan hur får vi rätt information in i de här attributen? Vilka informationsmängder vi ska använda? Hur får vi det här skalbart och ut efter tid så att vi kan som sagt växa i det här, förändras i det här och automatisera hela processen? Och med det vill jag tacka för mig. Några frågor, funderingar på de tekniska delarna. Får jag fråga, när du säger att det har varit lite problem att få attributen att fungera, är det på din nivå det här med på programmeringsnivån, om jag nu får säga så, eller har det varit på hanteringsnivån ute på skolorna att få allting att, så att säga, byta upp och uppdatera och få det att snurra där? Mm. Jag ska förtydliga där bara, det har varit en, alltså utmaningen ligger där, men vi har inte haft något egentligen problem här idag. Sen är det ju sånt som kommer visa sig nu när man börjar köra lite större skala och så vidare. Då kanske man upptäcker någonting med attributen och så vidare. Men vi har inte haft något problem med, alltså några tekniska problem att fylla dem. Bara vi löste hur vi ska göra det och så vidare. Men det återstår att se när man verkligen kommer igång i verklig drift av det hela. Om det är något sånt som dyker upp. Men utmaningen som vi ser ligger där. För det är inte helt lätt att lösa om man ska tänka verkligen skalbarhet, långsiktighet i det hela. Utan då krävs det också att man tänker till kring infrastrukturen som ska hålla det här över tid. Då. En kort fråga till då, precis samma ärende egentligen. Ni har ju valde ju att
begränsa antalet attribut. Och det är egentligen ert val av de attribut som ni ville ha, som verksamheten behövde. Mm. Det var det som egentligen var utmaningen. Ja, precis. För oavsett vilken typ av attribut det handlar om. Nu har vi valt att begränsa. Vi skickar inte utökade attribut idag. Och det är ett val att vi ser inte att vi har inte behovet av det. Så därför har vi bara sagt att nej, men vi flyttar inte över den informationen, även fast vi har den. Så att säga. Så Mobility har skickat aldrig vidare den informationen. Men det spelar ingen roll egentligen vilka typer av attribut. Vi hade lika gärna kunnat skicka allting. Det är mer eller mindre knapptryckningar så kan vi skicka allting. Och återigen, det är inte riktigt där. När jag menar utmaningen för att förtydliga det, så är det just att få ihop hela kopplingen oavsett attribut. Det handlar inte om liksom ett unikt attribut. Utan hur får vi det här att till exempel kurs, att när det uppdateras i skoladministrativa systemet, då ska det fungera per automatik ute för eleven eller läraren när den loggar in och ska starta den här tjänsten och säga att ah, men nu har jag tillgång till den här engelska boken som skolan beställde in någonstans här och sagt att nu ska vi använda den i den kursen. Just att få det här flödet av informationen, vart den skapas till, vart den används i slutändan. Där har liksom, vi har sett vart utmaningen har legat och vi har sett metakatalogen som nyckeln till att lösa den problematiken helt enkelt. Man kan säga att det är väl verksamhetens behov som har varit utmaningen egentligen. Ja, precis. Att man vill använda just de här den typen av attribut som kanske inte... För tittar man på de här enklaste attributen, mail, namn och sådär, det finns ju oftast. Det finns i sin enklaste form så finns de redan i AD till exempel. Men då sällan kurs i IDN och så vidare, sådana saker i den. Utan då har det någon särskild skoladministrativt system och får där för över det på ett bra sätt. Där har utmaningen legat. Sen håller jag med så, liksom verksamheten som har uttryckt sitt behov. För jag tycker också att det är en självklarhet att det är så det ska fungera. Vi måste lösa det på ett sätt just att man kan tilldela på en dynamisk, liksom på ett dynamiskt sätt på en lämplig nivå. Just att vi inte får det här. För jag ser också den här visionen av Spotify som läromedel, om vi återkommer till den återigen. Jag ser, det är så det måste fungera. IT ska inte behöva involveras, verksamheten ska bara kunna, ja men nu köper vi det och sen ska det fungera automatiskt att man får tillgång till den boken. Och då måste vi ha den här nivån på attributen, då ser jag som en självklarhet. Och då vi egentligen inte hade, vi har så att säga infrastrukturen på plats för att lösa det också på ett dynamiskt sätt, så var det som en självklarhet att göra det och köra på det. Om man lägger till lite grann så ser ni adressen längst upp där, utvecklingsbloggen. På den adressen kommer vi att lägga allt material från idag. Presentationer och rubbet, deltagare och sådana som har frågat. Vi lägger bara ut elektroniskt, vi gör inget annat. Så ta med adressen härifrån. Har du någon mer du vill lägga till, Jari? Jag skulle lägga till just kring utvecklingsbloggen, utveckling.sense.se. Som Lennart säger så kommer vi lägga ut presentationer etc. Sådana saker där också. Sen så kommer Sundsvalls kommun också sammanställa alla de här erfarenheterna som jag pratar kring nu i lite mer detaljerad form, i form av en dokumentation, vår anslutning till skolfederation. Och den kommer också läggas upp på utveckling.sundsvall.se. Så de som är lite mer intresserade av detaljer och så vidare kommer kunna ladda hem våra erfarenheter därifrån och kika igenom. Och en till fråga. Jättebra. En fråga om metakatalog kontra AD. Mm. Du säger att det finns ju, den här informationen finns ju både i metakatalog och i AD. Är det på grund av att inte all information finns i AD som ni väljer metakatalogen som grundkatalog? Precis. Jag ska se om man kan hoppa snabbt i den här bilden som jag hade kring metakatalogen. För det är som så att när vi tänker, nu handlar det om barnutbildningsanslutning till skolfederation och verksamhetens krav kring det, så försöker vi alltid ändå tänka liksom, ja, men i förlängningen då. Och då kommer vi alltid in på det här just att metakatalogen som sagt innehåller ju, om vi pratar så här förnamn, efternamn, e-postadress, ja det finns ju AD som standard och det måste ju finnas där för att det ska fungera, se bra ut när man loggar in på datorer och så. Men metakatalogen innehåller ju så otroligt mycket mer information och då anser vi att Active Directory eller AD är inte en lämplig plats att använda det på. Visst, det går att utöka informationsmängder per användare och så vidare i AD. Vi är väldigt låsta till det. Så när till exempel vi vill göra ett intranät som ska prata via ett integrationsgränssnitt, ett API, för att hämta ut information om organisation etc. och så vidare.
då ser vi inte att ja, det är inte en lämplig plats att göra sådana typer av slagningar på. Utan därför så väljer vi att lägga på metakatalogen för att vi kan få in så otroligt mycket mer information av andra typer än AD-stödjer. Plus att vi kan ha helt andra möjligheter att använda informationen på andra platser, på andra sätt och så vidare. Ett till exempel om man loggar in via Sundsvall SC med legitimation. Då är det samma. Den personen finns ju också här i metakatalogen. Så det är därifrån vi hämtar att ja, men vilka relationer har man? Ska man se den här e-tjänsten för att man har barn i förskola eller grundskola eller gymnasieskola och så vidare. Den typen av information. Så att genom att samla så kan vi använda det på med så otroligt mycket mer bredare perspektiv och på andra typer av användningssätt. Så det är därför vi lägger all information där. Om man skulle använda AD, då är det alltså att man måste utöka AD. Ja, då måste man ju utöka. Då måste man ju, skulle man göra på det sättet, då måste man egentligen ta den här informationen från IST Extens och stoppa in den här borta någonstans i AD helt enkelt. Man måste föra över det automatiskt dit. Och det är ju ett lika stort jobb, kanske till och med mer komplext att göra det än att flytta in i den här databasen. På grund av att ja, vad händer när AD kommer i nya versioner, uppdateras och så vidare, då kan det bli ganska starkt beroende till vad Microsoft väljer att göra där. Så att den integrationen är minst lika stort jobb som att flytta hit. Bara att när vi flyttar hit, då får vi så otroligt större mervärde ur informationen. Men det är fullt möjligt som sagt. Alltså, ja, har det den. Ja, precis. Är det lättare eller svårare att skicka iväg information från AD eller metakatalogen till de ställen där man ska använda den? I vår situation, Sundsvalls kommun som är den jag kan prata utifrån då, så ska jag säga att det är lättare att göra från metakatalogen. För det AD egentligen pratar, det är ju det där. Det är ju LDAP AD pratar. Och det stödjer den här också. Så vi kan ju ställa frågan om information, ge mig den här informationen på precis samma sätt mot metakatalogen som vi kan göra mot AD. Så frågan där är egentligen ingen skillnad. Där blir det lika. Men metakatalogen ger ju så mycket andra typer av integrationsgränssnitt också. Så vi får samma sätt att hämta information som AD, men vi får även flera sätt till. Återigen så att vi kan använda andra typer av tjänster och så vidare. Så att jag skulle säga att det är lättare att hämta den från metakatalogen än AD på så vis. Då tackar vi Jari så mycket. Så får vi lämna över till nästa. Gunnar då.